Game Gamer. Välkommen till dinosauriespelet. Skriv in ditt namn i rutan eller välj ett av namnen från listan. Klicka på knappen när du är klar. Hur svårt vill du att det här spelet ska vara? Lätt? Halvklurigt? Allra knepigast? Halvklurigt? Vill du vara med i Josefins kluriga frågesport? Ja! Nej! Ja! En varm och skön vårdag arbetade Josefin och Sofus ute i Josefins morotsland. Plötsligt slog Sofus spade emot något hårt. De blev väldigt nyfikna och funderade väldigt på vad det kunde vara som låg begravt i åkern. Det här måste de ju ta reda på. Så de satte igång och gräva. Ju mer de grävde, desto säkrare blev de på att de hade hittat en jättemorot. Men den var väldigt konstig, för den växte upp och ner. Och så blänkte den i solen. Josefin och Sofus tittade på varandra och tänkte att det här måste de visa de andra vännerna. De hämtade Musselina, Mikkel Räv, Pelle Piggsvin och Fredrik Groda och tillsammans klarade de att gräva upp den märkliga moroten. Men det var ingen morot. Det visade sig att det var en slags raket som de hade funnit. Sofus hittade en dörr och öppnade den försiktigt. Och så kravlade han in. Det dröjde inte länge förrän resten av gänget var på plats inne i raketen. De också. Ja, detta var en konstig maskin. Det tyckte de allihop. Så plötsligt fick Josefin syn på något som lyste på någon slags kontrollpanel. Sofus tyckte att det såg ut som en pusselbit och menade att det skulle vara en bra idé att klicka på den. Och då... Ja, så vem är det som har hittat min gamla tidsmaskin? Är ni säkra på att ni vågar ge er ut på en resa genom tid och rum? För att starta tidsmaskinen måste ni först klara av att lägga mitt kluriga pussel. Toppen! Nu är du inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Ska vi inte prova att klicka på den där knappen? Nej men titta! Det här måste vara en tidsmaskin. Klockan visar att vi har åkt 65 miljoner år tillbaka i tiden. Vad konstigt. Vanliga människor har bara funnits på jorden i cirka 200 000 år. Så nu förstår du säkert att det här är otroligt länge sedan. För 65 miljoner år sedan levde det dinosaurier och andra fantastiska varelser på jorden. De allra flesta djuren är borta sedan länge och i vår tid finns det bara fossiler kvar efter dem. Det här ska bli jättespännande. Nu måste vi ut och se oss omkring. På internet finns det massor av roliga saker om dinosaurier. Om du klickar på den här knappen så kommer du direkt till vår fina dinosauriesida. Men först måste du fråga en vuxen om du får lov att använda internet. Du har inga diplom ännu.
Nej, men titta! Där måste vara en tidsmaskin. Klockan visar att vi har åkt 65 miljoner år tillbaka i tiden. Vill du verkligen resa hem nu? Nej, vi vill absolut inte åka hem än. Ja, nu vill vi åka hem igen. På en gång, eller hur? Nej, vi vill absolut inte åka hem än. Välkommen in i Dino-museet. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Kan du hitta de olika fossilen och verktygen som saknas och sätta dem på rätt plats igen? När du har klarat olika aktiviteter runt om i spelet kommer du få fossiler till dinosaurierna. Då kommer du även att få veta roliga saker om dem. Dessutom kommer du få veta roliga saker om de som jobbar med att leta efter dinosaurier. På fint språk heter det paleontologer. Samtidigt får du då verktyg som du kan ge till paleontologen här i Dino-museet. Du fäster fossildelen på dinosaurien genom att ta tag i delen med musknappen och dra den till det ställe där du tror att den passar. När du har satt ihop en hel dinosaurie eller gett alla verktyg till paleontologen så får du frågor på det som du har lärt dig i spelet. Om du klarar alla frågor blir du godkänd expert. Och då får du ett diplom som vi hänger upp på anslagstavlan inne i tidsmaskinen. Du kan såklart skriva ut diplomet på riktigt också och hänga upp det i ditt rum. Om du inte klarar alla frågor kommer delarna till dinosaurierna att ramla av. Och då måste du hitta nya ute i spelet igen. Så det gäller att du tänker till riktigt ordentligt. Det du vill prova på, så följer vi med dig. Om det är något du undrar över, så kan du klicka på mig. Wow! Här finns det visst massor av roliga saker att prova på. Dra musen över de olika sakerna så förklarar jag vad det är för något. Finn fem fel. Målargläntan. Pussel. Var är barnen? Dinosaurien. Till berget. Till tidsmaskinen. Hej! Kul att du kom hit. Nu ska du få se på några bilder. Du tror kanske att de ser helt lika ut. Men det är de inte, förstår du. Det är nämligen fem fel i den ena bilden. Klicka med musen på det ställe där du tror det är fel. När du har hittat alla fem felen i en bild, går Dinus fram på banan och du får automatiskt en ny bild. Om du klarar att få Dinus till mål innan tiden tar slut, så ska du få en cool present som belöning. Om du tycker att det blir för svårt eller alldeles för lätt kan du klicka på Dinus för att ändra på tiden. Är du redo? Klicka var som helst på skärmen för att börja spela. Okej, här kommer första bilden. Ja, nu gör du rätt! Bra, jättebra! Nu är det inte många kvar. Ja, nu gör du rätt! Bra! Vilda dinos! Hittar du ett fel till? Toppen!
Tror du vi hinner en till? Jättebra! Nu är det inte många kvar. Tjusigt! Nu hittar du ett fel till. Jättebra! Nu är det inte många kvar. Cool! Du klarar en till. Toppen! Tror du vi hinner en till? Ja, nu gör du rätt! Bra! Tjusigt! Nu hittar du ett fel. Cool! Du klarar en till. Jättebra! Nu är det inte många kvar. Ja, du är ju bäst på det här. Här får du en present. Visste du att när dinosaurierna levde satt alla världsdelarna ihop? Ungefär som en jättestor ö. När kontinenterna delade sig bildades Afrika, Asien, Australien och de andra världsdelarna som finns idag. Välkommen in i Dinomuseet. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Det här stället kallar vi Målargläntan. Här kan du förlägga några av våra nya dinosaurievänner. Klicka med musen på de saker du vill använda för att förlägga bilderna. Med pennan kan du rita smala streck. Med penseln får du lite tjockare streck. Och med hinken fyller du ett helt fält med en färg. Om du vill stämpla roliga mönster så kan du göra det med de olika stämplarna. Men kom ihåg att du måste välja vilken färg du vill ha också. Om du klickar på pilarna kan du bläddra dig fram till den bild som du vill färglägga. Dessutom finns en tom sida där du kan rita vad du vill. Nej, nu får det vara nog pratat. Klicka var som helst på skärmen så kan vi börja. Sofus, du glömde att säga att man kan skriva ut bilderna och färglägga dem med riktiga färgpennor också. Det är bara att klicka på skrivarknappen.
på dig. Vill du leka med mig? Klicka på mig om du vill veta vad du ska göra här. Om du klarar hela bilden så ska du få en present av mig. Klicka på bitarna och dra dem till rätt plats med musen. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Du är inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Du är inte långt kvar. Den där biten fixade du. Toppen! Du är bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Du klarade hela pusslet! Nu är du värd en present. Varsågod! Visste du att ett fossil är förstenade växter och djur, eller avtryck eller spår efter dem? Skelettet eller växten har blivit täckt av sten och så småningom själv omvandlats till sten. Välkommen in i Dinomuseet! Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Här i dinosaurieskogen har det blivit läggdags för de små dinosauriebarnen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra för att få dem i säng. Det är läggdags, men 6 dinosauriebarn har varit busiga och gömt sig. Kan du se var de är någonstans? När du tror att du vet var någon är, så klickar du där med muspekaren. Du måste hitta alla barnen innan tiden tar slut. Och om du klarar det, ska du få en present. Om du tycker att det blir för lätt eller för svårt att hitta busungarna, kan du klicka på dinos för att ändra svårighetsgrad. Är du beredd? Då är det bara att klicka var som helst på skärmen, så börjar vi leta. Oj, oj, det här blir inte lätt. Kan du se de gömda barnen? Jättebra! Vilken tur att du kunde hjälpa till. Klarar du nästa också? Bra! Vilken bra syn då! Jippi! Nu är det inte så många kvar. Toppen! Vilken barnhittare du är! Jättebra! Vilken tur att du kunde hjälpa till. Klarar du nästa också? Bra! Jippi! Nu... Bra! Nu kommer alla barnen i säng i tid, tack vare dig. Här får du en present som tack. Visste du att när man först hittade fossil efter dinosaurier trodde man att det var förstenade rester av jättar eller drakar? Välkommen in i Dinomuseet. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Lala. Apatosaurus. Mer långa som en gran, käkar sten och växter och klar som är banan. Koselkoatlus, med vingar som en jumbojet, kunde störta gammalt marken och då gick det som ett spett. Vi har rest tillbaka i tiden fast vår tidsmaskin stilla står. Många ben ska vi lasta i den, det är dinosauriens år i år. Kungen av dem alla var Tyrannosaurus rex, tänder som en motorsåg, han käkar inte kex. Brachiosaurus, mer än 20 meter hög, hade gärna som en valnöt, så han var ganska trög. Triceratops, bara ben och horn i pannan. Om man snubblade på nosen, slapp han bulor som en annan. Vi har rest tillbaka i tiden, fast vår tidsmaskin stilla står. Många ben ska
var Tyrannosaurus Rex. Tänder som en motorsåg, han käkar inte kex. Några av dem var stora och långa, någon flög omkring i det blå. Nu är de få, men då var de många. Det är dinosaurus år i år. Brachiosaurus, Apatosaurus, Triceratops, bara ben och horn i pannan. Om man snubblade på nosen slapp man bulor som en annan. Som en kran, käka sten och växter och klar som en banan. Några av dem var stora och långa, någon flög omkring i det blå. Nu är de få, men då var de många. Det är dinosauriens år. Vi har rest tillbaka i tiden, fast vår tidsmaskin stilla står. Många ben ska vi lasta i den. Det är dinosauriens år. Apatosaurus, mer långa som en kran, käka sten och växter och klar som är banan. Hos Elkoatlus, med vingar som en jumbojet, kunde störtiga mot marken och då gick det som ett spett. Brachiosaurus, mer än 20 meter hög, hade hjärna som en valnöt, så han var ju ganska trög. Triceratops, bara ben och horn i pannan. Om han snubblade på nosen slapp han bulor som en annan. Massor av roliga saker att prova på. Dra musen över de olika sakerna så förklarar jag vad det är för något. Äggmålning. Dino memory. Dino maraton. Till skogen. Till tidsmaskinen. Till sjön. Helt rätt! Nästa gång! Jajamän! Precis där!
brun. Röd. Ja, bra. Nu målar vi ett ägg till. Lila. Hurra, det gjorde vi bra. Det gjorde du bra. Toppen, helt rätt. Blå. Jajamän, precis där. Orange. Hurra, det gjorde du bra. Jajamän, precis där. Toppen, helt rätt. Röd. Gul. Ja, vad duktig du var! Här får du en present! Visste du att på museum som har dinosaurieskelett visas ibland inte de riktiga fossilbenen? De kan vara för ömtåliga och dyrbara för att ställas ut. Välkommen in i Dinomuseet! Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Här hade jag tänkt att vi ska spela Dino Memory. Det handlar om att lista ut vilka ägg som hör ihop. Det klarar väl du? Klicka på mig om du vill att jag ska förklara spelreglerna. Är du bra på siffror och räkna? Då kan du kanske hitta de ägg som hör ihop. Klicka på ett ägg och sen på ett annat ägg där du tror att det rätta svaret finns. När du har klarat så många att dinos gått i mål ska du få en present. Se upp så att tiden inte tar slut. Om du vill ha det enklare eller lite klurigare, klickar du på Dinos. Nu kan du börja lösa matteuppgifter. Klicka bara var som helst i bilden för att börja spela. Lycka till! 1 plus 2. 2 plus 7. Nej, det var fel. Men nu vet du vad som gömmer sig där. 5 plus 3. 1 plus 4. Inte rätt. Ta ett annat ägg. 3 plus 3. 5. 1 plus 4. 5. Ja visst! Du är ju bäst på siffror. 8. 5 plus 3. Mycket bra! Nu är det inte många kvar att para ihop. 3. 1 plus 2. 9. 6. 3 plus 3. 6. 2 plus 7. 9. Imponerande! Klarar du av det lika bra om det blir lite svårare nu? 2 minus 1. 6. 4 minus 3. Inte rätt. Ta ett annat ägg. 2 minus 1. 4 minus 3. Fantastiskt! Vilket minne du... 4. 7 minus 5. Inte rätt. Ta ett annat ägg. 3 minus 1. 9 minus 3. 6. 9 minus 3. 2. 4. Nej, det var fel. Men nu är vi 7 minus 5. 2. 2. 1. Nej, det där var inte helt. 5 minus 1. 4. Mycket bra. Nu är det inte många kvar att para ihop. 1. 1. Fantastiskt! Vilket min. 2. 3 minus 1. Imponerande! Klarar du av det lika bra om det blir lite svårare nu? 6. 2 plus 2. Nej, det där var inte helt lika. 3 minus 1. 1 plus 5. Nej, det var fel. Men nu 6.
1 + 5. 1 + 4. 5. 7 - 5. 3 - 1. 2. 2. Fantastiskt! Fick 2 - 1. 10 - 7. 3. 10 - 7. Mycket bra! Nu är det inte många. 4. 2 + 2. 2 - 1. 1. Mycket duktigt! En present till dig. Visste du att han som först använde sig av ordet dinosaurier hette Richard Owen? Det gjorde han 1842. Vad du är duktig! Nu har du fått tillräckligt med verktyg till paleontologen i Dinomuseet. Klicka på dörren till museet. Välkommen in i Dinomuseet. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Fint! Ja, mitt i prick! Suveränt! Fint! Tack, nu har jag vad jag behöver för att kunna jobba. Du kan gärna få bli min assistent, men då måste du först svara på några frågor om mitt arbete. Hur kommer det sig att man hittat likadana dinosaurier både i Europa och i Australien? De hade väl inga båtar de kunde resa med heller? Nej, men då hängde alla kontinenterna ihop så de kunde vandra runt. Nej, men dinosaurierna kunde simma väldigt långt. Nej, men då hängde alla kontinenterna ihop så de kunde vandra runt. Vad är ett fossil? Bilder av dinosaurier i trä. Förstenade växter och djur. En typ av sil. Förstenade växter och djur. Vad trodde man att man hade hittat när man först fann dinosauriefossil? Jättar eller drakar? Utomjordiska varelser? Ett gammalt konstverk? Jättar eller drakar? Varför visas ibland inte de äkta fossilen på museum? För att de är alldeles för ömtåliga och dyrbara? För att man glömt var man lagt dem? För att man är rädd för att de ska bli levande? För att de är alldeles för ömtåliga och dyrbara? Vad hette han som först använde namnet dinosaurier, som betyder skräcködla på latin? Richard Owen. Richard Herrey. Richard Nixon. Richard Owen. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Det var inte dåligt. Härmed får du titeln förste paleontologassistent. Nu kan du följa med mig på expedition när som helst. Kanske du vill skriva ut ditt diplom. Bra! Oj, vad du är duktig. En riktig expert. Välkommen till dinosauriernas maraton. Vilket spel vill du spela? Välj om du vill spela mattespelet eller lässpelet. Klicka här om du vill spela dinomaraton med matteövningar. Klicka på mig om du vill veta tävlingsreglerna. Kan du hjälpa dinosaurien att komma i mål? Här gäller det att vara snabb och dessutom lösa matteuppgifter samtidigt. Om du klarar en hel bana får du en present som du kommer att få användning för senare. Uppgiften är att få tag i rätt summa till talet som jag har skrivit på min flagga. Du tar rätt siffra genom att springa eller hoppa på den. Men alla siffror som är fel svar måste du hoppa över eller springa under. Du styr dinosaurien med piltangenterna och hoppar med hjälp av mellanslagstangenten. Och kom ihåg, du har begränsad tid så det gäller att ha koll på klockan. Vid sidan av klockan ser du en energistapel. Det är ganska jobbigt att springa och tänka samtidigt, så du måste ge dinosaurien lite mat för att undvika att den inte ska orka springa. Den får ny energi av köttbitarna som dyker upp under vägen. Alla hinder på vägen måste du hoppa över. Om du tycker att det blir för klurigt eller för lätt, kan du klicka på dinus för att ändra svårighetsgraden. Är du klar?
Då kan du klicka var som helst på skärmen för att starta Dinomaraton. Klara, färdiga, gå! 7 plus 3. 2 plus 5. 2 plus 4. 3. Gott, nu orkar jag springa ett tag till. 3. 4 plus 1. 1 plus 6. Gott, nu orkar jag springa ett tag till. Knasiga sten. Nej. Knasiga sten. Booms, det här var gott. Tre plus ett. Två plus sex. Det här sätter fart på min lilla hjärna. Fem plus tre. Två plus fyra. Ett plus nio. Booms, det här var gott. Fem plus fem. Ja, suveränt! Klarar du resten också? Tre plus ett. Ja, suveränt! Klarar du resten också? Två plus ett. Fem plus tre. Två plus ett. Ett plus fyra. Booms, det här var gott. Oj, aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Fyra plus fem. Sex plus tre. Booms, det här var gott. Plus två. Hurra! Du klarade hela banan! Du får en present. Heja, heja! Visste du att Brachiosaurus kunde bli mer än 20 meter lång? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Klicka på mig om du vill veta hur man gör när man matar dinosaurier. Dinosaurierna har lunch. De verkar hungriga så det är nog bäst att stå en bit ifrån. Men jag har mer frukt hemifrån som jag tänkte mata dem med. Vill du hjälpa till? Som du ser har dinosaurierna ett nummer på sig. Och nu ska du räkna ut vilken dinosaurie som du ska mata. Du måste räkna ut talen som står på korgen och sikta på den dinosaurie som har rätt siffra på sig. Varje gång du träffar rätt dinosaurie kommer Dinus ett steg närmare målet. Varje gång du missar en dinosaurie blir den lite arg och då backar Dinus en bit. Om du lyckas få Dinus att gå ända till målet ska du få en present. Det kan vara så att du tycker att det är alldeles för lätt eller lite för svårt. Och då kan du klicka på Dinus för att ändra svårighetsgraden. Nu tror jag att du vet vad du ska göra. Så nu är det bara att klicka någonstans på skärmen så dinosaurierna kan få sig lite mat. Synd.
Nästa gång fixar du det. Snyggt! Coolt, bra gjort! Snyggt! Härligt, det där var minsann hungrig! Coolt, bra gjort! Du är bäst, ingen protest. Och här får du en present. Visste du att Brachiosaurus brukar jämföras med dagens giraffer? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Det här är ett batastort dinosaurieägg. Tycker du att det ser konstigt ut med alla streck och siffror på det? Orange. Toppen, helt rätt. Jajamän, precis där. Hurra, det gjorde du bra. Lila. Det gjorde du bra. Jajamän, precis där. Toppen, helt rätt. Jajamän, precis blå. Hurra, det gjorde du bra. Gul. Toppen, helt rätt. Röd. Ja, bra. Nu målar vi ett ägg till. Grå. Jajamän, precis där. Grön. Toppen, helt rätt. Hurra, det gjorde du bra. Brun. Toppen, helt rätt. Blå. Lila. Hurra, det gjorde du. Hurra, vilken konstnär du vet. Du klarar säkert nästa också. Rosa. Röd. Jajamän, precis där. Brun. Hurra, det gjorde du bra. Jajamän, precis där. Blå. Toppen, helt rätt. Hurra, det gjorde du bra. Grön. Toppen, jajamän, jajamän. Hurra, det gjorde toppen, helt rätt. Nu var du snabb. Ta emot en present till dig. Visste du att Strutiomimus var en av de snabbaste dinosaurierna? Man tror att den kunde springa 40 km i timmen. Det är lika fort som en snabb kapplöpningshäst. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Om det är något du undrar över, så kan du klicka på mig. Wow! Här finns det visst massor av roliga saker att prova på. Dra musen över de olika sakerna, så förklarar jag vad det är för något. Forsränning. Ordning och reda. Kurragömma. Semesterbilderna. Hej på dig! Kul att du kom hit i floden. Här ska vi prova forsränning och det blir säkert jättespännande. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra. Här på floden går undan. Så här gäller det att hålla huvudet kallt och benen torra. Du använder piltangenterna för att styra gummibåtens riktning och hastighet. Akta dig så du inte paddlar på stenar och andra hinder i vattnet. För då går det hål i båten och luften pyser ut.
Men du kan få mer luft om du lyckas köra på luftpumparna som ligger och flyter i vattnet. Om du lyckas komma ända i mål väntar en present på dig. Om du tycker att det blir för enkelt eller allt för svårt kan du klicka på Dinus för att ändra svårighetsgrad. Men nu tror jag att du är klar, så nu kan du bara klicka någonstans på skärmen så lossar vi förtöjningen och åker iväg. På med flytväst, nu kör vi. Det här går ju jättebra! Det här går ju lysande! Nu behöver vi mer luft. Det här går ju lysande. Jag tror inte att det var timmerstockar som vi skulle köra på. Oj, det var nära ögat. Nu behöver vi mer luft. Det här går ju... Ja! Forsränning är visst din grej. Här får du din present. Varsågod. Visste du att Allosaurus betyder annorlunda ödla? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ser man på, du har tagit en tur ner till stranden. Här ska du få trimma hjärnmusklerna en stund. Klicka på mig om du vill ha hjälp med spelreglerna. Kan du gissa vilka ägg jag har gömt under filten här? Dra 3 ägg till sanden här nere i den ordning som du tror att jag har lagt mina 3 ägg här under filten. Om du lyckas klura ut vilka ägg jag har gömt innan du når ända fram till mig ska du få en present. Klicka på Dinus om du vill ändra svårighetsgraden. När du är redo kan du klicka var som helst på skärmen så ska jag gömma mina ägg. Nu ska vi se. Du har 2 rätt, men bara ett av dem är på rätt plats. Bravo! Nu har du 2 rätt och båda 2 är på rätt plats. Nu fattas bara 1 ägg. Simman på! Nu har du 1 ägg rätt på helt rätt plats. Bravo! Nu har du 2 rätt och båda 2 är på rätt plats. Nu fattas bara 1 ägg. Nu har du 2 rätt och båda 2 är på rätt plats. Nu fattas bara 1 ägg. Bravo! Nu har du 2 rätt och båda 2 är på rätt plats. Nu fattas bara 1 ägg. Bra gjort! Du är smart. Det är med ett sant nöje att överräcka den här presenten. Varsågod! Visste du att Deinonychus favoritmat var växtätande dinosaurier? Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Har du lust att leka kurragömma? Hur vill du spela? Välj om du vill spela mot mig eller hjälpa Josefin och Sofus när de spelar mot varann. Klicka här om du vill spela mot mig. Ja, du valde att spela mot mig. Må bäste groda vinna. Det här ska bli kul. Du börjar med att lägga ut dina dinosaurier så blundar jag. Klicka på den stora röda knappen när du är färdig.
Dinosaurierna har gömt sig väl. Där blev det visst magplask. Min tur. Quack! Det där var bra. Nu är det min tur. Där blev det visst magplask. Quack! Det där var bra. Nu är det min tur. Wow! Bra gjort! Hoppas att jag också hittar... Ingenting där. Quack! Det där var bra. Nu är det min tur. Undrar om jag är lika klurig. Oj, vilken tur jag hade nu då. Heja, där är ju pappa Långhals. Blubb, blubb, god dag, god dag. Finnemang, undrar om jag är lika klurig. Dinosaurierna har gömt sig väl. Synd, men tur för mig. Nu ska jag hitta mina. Ingenting där. Wow, bra gjort. Hoppas att jag också hittar sig där, ja. Dinosaurierna har gömt sig bra. Nu är det min tur. Se där, ja. Hej, storebror Långhals. Blubb, blubb, tjena, här är jag. Undrar om jag är lika klurig. Ingenting där. Quack! Det där var bra. Nu är det min tur. Kolla! Du har hittat mamma Långhals. Tada! Oj, vilken tur jag hade nu då. Toppen! Du har hittat storebror Långhals. Blubb, blubb, tjena! Här är jag. Nu gick det bra för mig. Jag har hittat syster Långhals. Ingenting där. Nu är det min tur. Lillebror Långhals, jag har hittat dig. Kaka! Dinosaurierna har gömt sig väl. Kvack, du är bra. Nu ska jag försöka. Bra gjort, du hittade syster Långhals. Där blev det visst magplask. Ingenting där. Dinosaurierna har gömt sig väl. Dinosaurierna har gömt sig bra. Nu är det min tur. Där blev det visst magplask. Synd, men tur för mig. Nu ska jag hitta mina. Titta! Titta! Ingenting där. Nu är det min tur. Oj, vilken tur jag hade nu då! Nu gick det bra för mig! Heja! Där är ju pappa Långhals! Blubb, blubb, god dag, god dag! Kaka! Blubb, blubb,
Blubb, blubb, tjena, här är jag. Tada! Va? Du vann! Grattis, här får du en present. Visste du att Tyrannosaurus rex tillhörde den köttätande dinosauriegruppen Theropoda? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Vet du vad jag gör? Jag tittar på alla bilderna som jag har tagit när vi har varit här. Klicka på mig om du vill veta vad du ska göra här. Titta vilka fina bilder jag har tagit på dinosaurierna. Det ser ut som om alla dinosaurier är precis likadana. Det är de inte. Kan du finna de två som är helt lika? På några bilder är det bara två som är lika. Och på andra är det kanske bara en enda som skiljer sig från de andra. För att visa vilka dinosaurier som du tror är helt lika, klickar du på dem med musknappen. När du har klarat en bild flyttar sig dinos framåt på sin bana längst upp på skärmen och du får en ny bild. Om du får dinos att komma ända till mål så ska du få en present av mig. Om du vill att det ska bli lättare eller lite knepigare klickar du på dinos för att ändra svårighetsgraden. Nu kan du klicka var som helst på skärmen för att starta. På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Nej, den är det inte. Prova igen. Jättebra, det är helt rätt. Klarar du nästa också? På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Toppen! Då tar vi en titt på nästa bild. På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Jättebra, det är helt rätt. Klarar du nästa också? På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Toppen! Då tar vi en titt på nästa bild. På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Grattis! Här är presenten. Visste du att Tyrannosaurus rex hade så korta armar att de inte nådde upp till munnen? Man tror att armarna kan användas för att den skulle ta sig upp efter att ha legat och vilat. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Klicka på det du vill prova på, så följer vi med dig. Om det är något du undrar över, så kan du klicka på mig. Hej på dig! Vill du leka med mig? Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Suverän! Vilken fin bild det blev! Här får du en present. Visste du att Apatosaurus tidigare kallades för Brontosaurus? Det betyder åsködlan.
Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Här i dinosaurieskogen har det blivit läggdags för de små dinosauriebarnen. Oj, oj, det här blir inte lätt. Toppen. Jättebra, vilken tur att du kunde hjälpa till. Klarar du nästa också? Jättebra! Vilken tur att du kunde hjälpa till. Klarar du nästa också? Bra! Vilken... Jippie! Nu är det inte så många kvar. Bra! Vilken bra syn du har. Bra! Nu kommer alla barnen i säng i tid. Tack vare dig. Här får du en present som tack. Visste du att Tyrannosaurus rex hade rakbladsvassa tänder som kunde bli upp till 18 cm långa? Om en ramlade ut växte det bara ut en ny. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej, kul att du kom hit. Okej, här kommer första bilden. Ja, nu gör du rätt. Bra, cool, du klarar en till. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Vilda dinos, hittar du ett fel till? Wow, du har lika skarp syn som en örn. Nu tar vi nästa. Ja, nu gör du rätt. Jättebra, nu är inte många kvar. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Du klarar en till. Kolla, du hittar alla fel. Klarar du nästa bild också? Ja, nu gör du rätt. Bra. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Ja, nu gör du rätt. Bra. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Grattis! En present till dig. Varsågod. Visste du att Allosaurus kunde bli över 10 meter lång? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Bra, röd. Ja, bra. Nu målar vi ett ägg till.
Blå. Toppen. Helt rätt. Jajamän. Precis där. Brun. Grön. Blå. Orange. Hurra, det gjorde du bra. Röd. Toppen, helt rätt. Brun. Blå. Grön. Fint! Du klarade det! Här får du en present! Visste du att Triceratops tillhörde dinosauriegruppen Ceratopsia? De var alla växtätare. Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Välkommen till dinosaurier! Klicka här! Om du vill spela Dino-maraton med lätt, klicka på mig om du vill veta tävlingsreglerna. Klara, färdiga, gå! Ja, bra! Vilket ord ska vi ta nu? Gott, nu orkar jag springa ett tag till. Det här sätter fart på min lilla hjärna. Gott, nu orkar jag springa ett tag till. Det här sätter fart på min lilla hjärna. Hurra! Du klarade hela banan! Du får en present. Heja, heja! Visste du att Apatosaurus kunde väga över 30 ton? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Snyggt! Härligt, det där var min sann hungrig. Coolt, bra gjort. Var minsann hungrig. Coolt, bra gjort. 21, nu fick du en present. Visste du att den period då Quetzalcoatlus levde kallades krita? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Kul att du kom hit i floden. På med flytväst, nu kör vi!
Det här går ju jättebra. Det här går ju lysande. Oj, det var nära ögat. Lysande. Tjoho! Borsträning är visst en grej. Här får du din present. Varsågod. Visste du att Stegosaurus levde för ungefär 150 miljoner år sedan? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ser man på, du har tagit en tur ner till stranden. Nej, nu är det inte något av de här äggen som är rätt. Prova med några andra istället. Simman på! Nu har du ett ägg rätt på helt rätt plats. Bra gjort! Du är smart. Det är med ett sant nöje att överräcka den här presenten. Varsågod! Visste du att Brachiosaurus tillhörde den växtätande dinosauriegruppen Sauropoda? Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Vet du vad jag gör? På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Nej, det var fel dinosaurie. Titta noga så klarar du det säkert. Nej, den är det inte. Prova igen. Nej, inte den. Prova en gång till. Jättebra, det är helt rätt. Klarar du nästa också? På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Nej, inte den. Prova suveränt. Då tar vi nästa på en gång. På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Nej, det var fel dinosaurie. Titta noga så klarar du det säkert. Jättebra, det är helt rätt. Klarar du nästa också? På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Suveränt! Då tar vi nästa på en gång. På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Grattis! Här är presenten. Visste du att Apatosaurus tillhörde dinosauriegruppen Sauropoda? Sauropoderna var växtätare och hade jättelång svans och otroligt lång hals med ett litet huvud på toppen. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Du är bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den fixade du snabbt. Toppen! Nu är det inte långt kvar. Den där biten fixade du snabbt.
Bra, vad du är duktig! Här får du en present av mig. Visste du att många tror att Deinonychus jagade i flock? På så vis kunde de jaga dinosaurier som var mycket större än de själva. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Okej, här kommer första bilden. Jättebra! Nu är det inte många kvar. Tjusigt! Nu hittar du ett fel till. Ja, nu gör du rätt. Bra! Coolt, du klarar en till. Kolla, du hittar alla fel. Klarar du nästa bild också? Jättebra, nu är det inte många kvar. Ja, nu gör du rätt. Bra, vilda dinos. Hittar du ett fel till? Ja, nu gör du rätt. Bra. Wow, du har lika skarp syn som en örn. Nu tar vi nästa. Nej, den där är faktiskt... Ja, nu gör du rätt. Bra. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Ja, nu gör du rätt. Bra. Cool, du klarar en till. Grattis, en present till dig. Varsågod. Visste du att Allosaurusen hade en benkam ovanför varje öga? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Orange! Hurra! Det gjorde du bra! Toppen! Helt rätt! Jajamän! Precis där! Blå. Gul. Röd. Lila. Toppen, helt, jajamän, precis där. Hurra, det gjorde du bra. Jajamän, precis, toppen, helt rätt. Heja, vad duktig du är. Klarar du nästa också? Grön. Det gjorde du. Jajamän, toppen, helt rätt. Blå. Hurra, det gjorde du bra. Gul. Toppen, helt rätt. Röd. Hurra, det gjorde du bra. Jajamän, precis där. Lila. Toppen, helt rätt. Hurra, vilken konstnär du är. Du klarar säkert nästa också. Gul. Hurra! Jajamän! Precis där! Orange. Toppen! Helt rätt! Jajamän! Hurra! Det gjorde du bra! Blå. Jajamän! Precis där! Grön. Toppen. Helt rätt. Hurra! Det gjorde du bra. Brun. Fint! Du klarade! Här får du en present. Visste du att Deinonychus tillhörde rovdinosaurigruppen Theropoda? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig. Här hade jag tänkt att vi ska spela Dino Memory. 1 + 2. 1 + 1. 3 + 1. 8. Nej, det var fel. Men 3 + 2.
4 plus 4. 8. 4 plus 4. 10. 1 plus 5. Nej, det där var inte helt lika. 3. 1 plus 2. 5. 3 plus 2. 2. 1 plus 1. 3 plus 7. 1 plus 5. 10. 3 plus 7. Ja visst, du är ju 6. 1 plus 5. Fantastiskt. Vilket 4. 3 plus 1. Imponerande. Klarar du av det lika bra om det blir lite svårare nu? 10 minus 9. 1. 8. 8 minus 5. 3 minus 1. 1. 9 minus 1. 8. 6 minus 5. 3 minus 1. Inte rätt. 1. 6 minus 5. 4. 4 minus 3. Nej, det där var 5 minus 1. 4. Ja visst, du är ju bäst. 2. 3 minus 1. 1. 4 minus 3. 3. 8 minus 5. 1. 7 minus 6. Imponerande. Klarar du av det lika bra om det blir lite svårare nu? 2. 6 plus 3. 1. 4. 8 minus 5. 3 minus 2. 1. 3 minus 2. 7. 6 plus 1. 3. 8 minus 5. 10 minus 7. 1. Nej, det där var inte helt lika. Prova igen. 3. 1 plus 1. 2. 1 plus 1. 2 plus 2. 4. 5 minus 4. 10 minus 7. 9. 6 plus 3. 3. 1. 5 minus 4. 1. 3. 10 minus 7. Underbart! Du får en present. Visste du att Apatosaurus betyder lurig ödla? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt. Härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt. Synd. Nästa gång fixar du det. Härligt, den där var minsann hungrig. Tjusigt! Nu fick du en present. Visste du att många forskare tror att Apatosaurus kunde ställa sig upp på bakbenen när den skulle skrämma bort fienden?
Den måste ha sett otroligt stor och skrämmande ut då. Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Severant! Ja, mitt i prick! Fint! Ja, mitt i prick! Bra, nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Vad var Apatosaurusens tidigare namn? Brontosaurus, som betyder åsködlan. Lennart Svensson. Tjockskalleödlan. Brontosaurus, som betyder åsködlan. Hur mycket kunde en Apatosaurus väga? Lika mycket som en zebra. Över 30 ton. Nästan 7 ton. Över 30 ton. Vilken typ av dinosaurie var Apatosaurus? En växtätande sauropod. En köttätande växt. En köttätande teropod. En växtätande sauropod. Vad betyder Apatosaurus? Lustig ödla. Busig ödla. Lurig ödla. Lustig ödla. Lurig ödla. Vad tror många forskare att Apatosaurus gjorde för att skrämma fienden? Den tog på sig ett stort lakan, rasslade med kedjor och sa buh. Den ställde sig på bakbenen. Den ställde sig på frambenen. Den ställde sig på bakbenen. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Åh, vad skönt. Visst har jag fina ben. Tycker du inte? Lilla kloka människoväsen. Nu kan du med rätta kalla dig expert på Apatosaurus excelsus. Ska vi skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Om det är något du undrar över så kan du klicka på mig. Hej på dig! Kul att du kom hit i floden. På med flytväst, nu kör vi! Det här går ju jättebra! Oj, det var nära ögat! Det här går ju lysande! Kom snabbt. Det går ju lysande! Ja! Vad duktig du är! Du kom ända in i mål! Varsågod! Den här presenten har du verkligen förtjänat! Visste du att Quetzalcoatlus betyder den flygande draken? Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ser man på, du har tagit en tur ner till stranden. Ser man på, nu har du ett ägg rätt på helt rätt plats. Bravo, nu har du två rätt och båda två är på rätt plats. Nu fattas bara ett
Hej! Simman på! Nu har du ett ägg rätt, på helt rätt plats. Bravo! Nu har du två rätt och båda två är på rätt plats. Nu fattas bara ett ägg. Bravo! Nu har du två rätt och båda två är på rätt plats. Nu enastående! Du är duktig! Här får du en present. Visste du att Tyrannosaurus Rex främsta vapen var munnen? Käkarna kunde vara 1,2 meter långa och när den gapade kunde gapet vara en meter högt. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Nu är det inte långt kvar. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Suverän! Vilken fin bild det blev! Här får du en present. Visste du att vissa arter av Allosaurus kunde väga upp till 5 ton? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Nu är det inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Nu är det inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Nu är det inte långt kvar. Suverän! Vilken fin bild det blev! Här får du en present. Visste du att Strutiomimus var en allätare? Den åt både insekter, växter och ägg. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Nu är det inte långt kvar. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer.
Bra, vad du är duktig! Här får du en present av mig. Visste du att Stegosaurus hade en hjärna som var lika stor som en hundhjärna? Men Stegosaurus kropp var 100 gånger större. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Okej, här kommer första bilden. Ja, nu gör du rätt. Bra! Cool, du klarar en till. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Ja, nu gör du rätt. Bra! Wow, du har lika skarp syn som en örn. Nu tar vi nästa. Jättebra! Nu är det vilda dinos. Hittar du ett fel till? Tjusigt! Nu hittar du ett fel till. Ja, nu gör du rätt. Bra! Kolla! Du hittar alla fel. Klarar du nästa bild också? Jättebra! Nu är det inte många kvar. Cool, du klarar en till. Ja, nu gör du rätt. Bra! Cool, du klarar en till. Ja, du är bäst på det här. Här får du en present. Visste du att Deinonychus bara blev upp till 4 meter lång? Men den jagade ändå dinosaurier som var 4 gånger större. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Okej, här kommer första bilden. Ja, nu gör du rätt! Bra, vilda dinos! Hittar du ett fel till? Tjusigt! Nu hittar du ett fel till. Jättebra! Nu är det inte många kvar. Toppen! Tror du vi hinner en till? Ja, nu gör du rätt. Bra! Coolt, du klarar en till. Tjusigt, nu hittar du ett fel till. Ja, nu gör du rätt. Bra! Kolla, du hittar alla fel. Klarar du nästa bild också? Vilda dinos, hittar du ett fel till? Tjusigt, nu är det jättebra. Nu är det inte många kvar. Ja, nu gör du rätt. Bra! Grattis! En present till dig. Varsågod! Visste du att Struthiomimus kunde väga 150 kilo? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt. Coolt, bra gjort. Härligt, den där var minsann hungrig. Coolt, bra gjort. Ja, alla är mätta och presenten är din. Visste du att forskare inte riktigt vet vad Quetzalcoatlus åt? En del tror att den levde som en gam på döda dinosaurier. Andra tror att den fångade kräftor och skaldjur. Några tror att den fångade fisk. Kanske har de lite rätt allihop. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Coolt, bra gjort. Härligt, den där var minsann hungrig. Synd, nästa gång fixar du det. Snyggt.
härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt. Synd, nästa gång fixar du det. Ja, alla är mätta och presenten är din. Visste du att det första fossilet av Quetzalcoatlus hittades 1971 i Texas i USA? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Snyggt. Coolt, bra gjort. Snyggt. Härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt. Tjusigt! Nu fick du en present. Visste du att världens största kompletta dinosaurieskelett som hittats kommer från en enorm sauropod? Skelettet hittades i Tanzania 1908 och finns utställt på ett museum i Berlin i Tyskland. Man trodde först att det var en brachiosaurus, men fossilerna har visat att det kommer från en annan sauropod. Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Det här är ett batastort dinosaurieägg. Gul. Jajamän, precis där. Grön. Hurra! Toppen! Helt rätt! Toppen! Helt rätt! Orange! Blå! Hurra! Det gjorde du bra! Gul! Brun! Jajamän, precis där! Hurra, vilken konstnär du är! Du klarar säkert nästa också! Grön! Jajamän, hurra, det gjorde du bra! Toppen, jajamän, precis där! Grå! Helt rätt! Orange! Blå! Hurra! Det är jajamän! Precis där! Grå! Gul. Heja! Vad duktig du är! Klarar du nästa också? Blå. Hurra! Det gjorde du bra! Toppen! Helt rätt! Röd. Toppen! Helt rätt! Orange. Hurra! Det gjorde du bra! Jajamän! Precis! Jajamän! Precis där! Gul. Grön. Hurra! Det gjorde du bra! Blå. Ja! Vad duktig du var! Här får du en present! Visste du att
Deinonychus hade en enorm klo på varje fot. Detta var ett effektivt vapen när den jagade. Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Fint! Ja, mitt i prick! Fint! Ja, mitt i prick! Bra! Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Vad var Deinonychus favoritmat? Växtätande dinosaurier. Fiskpinnar. Torkade ormbunkar. Växtätande dinosaurier. Hur tror man att Deinonychus jagade när de var ute efter större byten? De lurpassade i buskarna. De jagade tillsammans i flock. De jagade inte dinosaurier som var större än de själva. De jagade tillsammans i flock. Vilken typ av dinosaurie var en Deinonychus? En köttätande gåpod. En köttätande teropod. En växtätande sauropod. En köttätande teropod. Hur lång blev en Deinonychus? Lång som en stång. Över 10 meter. Upp till 4 meter. Upp till 4 meter. Vad var Deinonychus främsta vapen? Ett stort horn i pannan. En klo på vardera foten. En hypnotiserande blick. En klo på vardera foten. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Tjoho! Nej, jag menar såklart. Åh, store dinosaurie, vad du är duktig. Nu är du en riktig expert på Deinonychus antiropus. Vill du skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Hej på dig! På med flytväst, nu kör vi. Oj, det var nära ögat. Det här går ju lysande. Oj, det var nära ögat. Det här går ju lysande. Det här går ju jättebra. Det här går ju lysande. Nu behöver vi mer luft. Jättebra! Varsågod, den här presenten har du verkligen förtjänat. Visste du att Triceratops hade 3 horn? Ett som växte på nosen och ett över varje öga. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ser man på, du har tagit en tur ner till stranden. Ja, det var ett ägg rätt, men det ligger på fel ställe. Inte dumt alls. Nu har du 2 rätta ägg, men båda är på fel plats. Prova en gång till.
Bravo, nu har du två rätt och båda två är på rätt plats. Nu fattas bara ett ägg. Simman på! Nu har du ett ägg rätt på helt rätt plats. Bravo! Nu har du två rätt och båda två är på rätt plats. Nu fattas bara ett ägg. Fantastiskt! Du är lika smart som jag. Nu får du en present. Varsågod. Visste du att alla fynd av Triceratops har gjorts i Nordamerika? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej! Vet du vad jag gör? På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Jättebra! Det är helt rätt! Klarar du nästa också? På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Suveränt! Då tar vi nästa på en gång. På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Jättebra! Det är helt rätt! Klarar du nästa också? På den här bilden är det en enda dinosaurie som är olik alla andra. Kan du se vilken det är? Toppen! Då tar vi en titt på nästa bild. På den här bilden är det två dinosaurier som är helt lika. Kan du hitta dem? Bra! Du var jätteduktig! Här får du din present. Visste du att det första kompletta skelettet av en Tyrannosaurus rex hittades 1902 i Montana, USA? Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ja, mitt i prick! Suveränt! Fint! Suveränt! Bra! Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Vilken typ av dinosaurie var Tyrannosaurus rex? En köttätande teropod. En växtätande sauropod. En växtätande stegosaurid. En köttätande teropod. Vad tror man att Tyrannosaurus rex använde sina armar till? Till att klia sig på magen. Till att kunna resa sig upp när den hade legat på marken. Till att kunna vinka till de andra dinosaurierna. Till att kunna resa sig upp när den hade legat på marken. Hur lång kunde en Tyrannosaurus rex-tand bli? 10 meter, ungefär som en flaggstång. 1 centimeter, ungefär som en av dina tänder. 18 centimeter, ungefär som en banan. 18 centimeter, ungefär som en banan. Vilket var Tyrannosaurus rex främsta vapen? Munnen. Armarna. En slangbella. Munnen. Var hittades det första kompletta skelettet av en Tyrannosaurus rex? I Rom i Italien. I Montana i USA. I Oslo i Norge. I Montana i USA. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Jag är lite tunn och skranglig kanske, men visst är jag söt. Lilla kloka människoväsen, nu kan du med rätta kalla dig expert på Tyrannosaurus rex. Ska vi skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Nu är inte den där biten fixade du bra.
Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Du klarade hela pusslet! Nu är du värd en present. Varsågod! Visste du att Triceratops är mest känd av alla horndinosaurier? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Toppen! Nu är det inte långt kvar. Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Nu är det inte långt kvar. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Suveränt! Vilken fin bild det blev! Här får du en present. Visste du att Quetzalcoatlus levde för 75 miljoner år sedan? Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Suveränt! Fint! Suveränt! Fint! Bra! Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Vad kallades perioden då Quetzalcoatlus levde? Jura. Trias. Krita. Krita. Vad betyder Quetzalcoatlus? Den flygande draken. Den flygande dinosaurien. Den flygande mattan. Den flygande draken. Vad tror forskarna att Quetzalcoatlus åt? Lördagsgodis. Forskarna är inte säkra. Ormbunkar. Forskarna är inte säkra. När hittade man det första fossilet av Quetzalcoatlus? 1971 i Texas i USA. 1824 utanför Legoland i Danmark. 1995 i en frysbox. 1971 i Texas i USA. När levde Quetzalcoatlus? För 2 miljoner år sedan. För omkring 75 miljoner år sedan. För 3 veckor sedan. För omkring 75 miljoner år sedan. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Hoppla hej, här kommer jag. Coolt! Du är ett riktigt dino-geni. Nu är du en äkta expert på Quetzalcoatlus nortropi. Vill du skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Hej! Okej, här kommer första bilden. Vilda dinos! Hittar du ett coolt? Du klarar en till. Vilda dinos! Hittar du ett... Ja, nu gör du rätt! Kolla! Du hittar alla fel! Klarar du nästa bild också? Ja, nu gör du rätt! Bra! Jättebra! Nu är det inte många kvar. Coolt! Du klarar en till. Tjusigt! Nu hittar du ett fel till. Kolla! Du hittar alla fel! Klarar du nästa bild också? Ja, nu gör du rätt! Bra! Vilda dinos! Hittar du ett fel till? Ja, nu gör du rätt! Bra! Tjusigt! Nu hittar du ett fel till. Grattis! En present till dig. Varsågod! Visste du att Triceratops hade en jättestor skalle? Huvudet med halskragen var 2,5 meter brett. Prova att mäta upp det så förstår du att huvudet var väldigt stort. Vad du är duktig!
Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ja, mitt i prick! Fint! Ja, mitt i prick! Fint! Bra! Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Vilken typ av dinosaurie var Triceratops? En växtätande ceratopsid. Den elaka typen. En växtätande sauropod. En växtätande ceratopsid. Vad var speciellt i utseendet på en triceratops? Den hade jättelång hals. Den såg ut som en körsångare. Den hade tre horn som satt i ansiktet. Den hade tre horn som satt i ansiktet. Var har man gjort alla fynd av triceratops? I sandlådan. I Nordamerika. I Arvika. I Nordamerika. Vet man mycket om triceratops? Ja, triceratops är mest känd av alla horndinosaurier. Nej, man vet pyttelite om triceratops. Nej, det mesta är tyvärr hemligt. Ja, triceratops är mest känd av alla horndinosaurier. Vad var det för speciellt med triceratops skalle? Den var väldigt snygg. Den var jättestor, upp till 2,5 meter bred. Hela skallen var fyrkantig med röda prickar. Den var jättestor, upp till 2,5 meter bred. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Ja! Bara skinn och ben, men det räcker bra det. Åh, store dinosaurie, vad du är duktig. Nu är du en riktig expert på Triceratops horridus. Vill du skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Ja. Välkommen till klicka här om du vill spela Dinomaraton med matteövningar. Klicka på mig om du vill veta tävlingsreglerna. Klara, färdiga, gå! Aj, aj, aj! 1 plus 1. 6 plus 2. Ja, suveränt! Klarar du resten också? 2 plus 1. 4 plus 2. Gott, nu orkar jag springa ett tag till. 4 plus 1. Ja, suveränt! Klarar du resten också? 4 plus 2. Bra! Aj, aj, aj. Nu är det inte långt kvar till mål. 1 plus 7. Gott, nu orkar jag springa ett tag till. Tjoho, det här går bra! Nu är det inte långt tills du får en present. 4 plus 4. Tjoho, det här går bra! Nu är det inte långt tills du får en present. 4 plus 2. Det här sätter fart på min lilla hjärna. 5 plus 1. Hurra! Du klarade hela banan! Du får en present. Heja, heja! Visste du att Strutiomimus bästa försvar var att springa ifrån fienden? Detta för att den varken hade horn, sköldar eller tänder att försvara sig med. Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här.
Tjena, nu är det matdags. Härligt, den där var minsann hungrig. Coolt, bra gjort. Snyggt. Härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt. Du är bäst, ingen protest. Och här får du en present. Visste du att Brachiosaurus kunde väga upp till 80 ton? Det är mer än 25 elefanter. Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Ja, mitt i prick! Fint! Suveränt! Fint! Bra! Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Hur lång kunde en Brachiosaurus bli? Mer än 20 meter lång. 2,5 meter, lika lång som en personbil. Ungefär lika lång som en förstaklassare. Mer än 20 meter lång. Vilket av dagens djur brukar Brachiosaurus jämföras med? Flodhäst. Giraff. Struts. Giraff. Vilken typ av dinosaurie var Brachiosaurus? En bräkande dinosaurie. En köttätande teropod. En växtätande sauropod. En växtätande sauropod. Var finns det största sauropodskelettet utställt? På ett museum i Stockholm. På en åker utanför Sundsvall. På ett museum i Berlin i Tyskland. På ett museum i Berlin i Tyskland. Hur mycket kunde en Brachiosaurus väga? 6 ton. Upp till 80 ton. Mer än 25 elefanter. Man kunde inte väga dem för de ville inte stå stilla på vågen. Upp till 80 ton. Mer än 25 elefanter. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Vad skönt att vara benig igen. Lilla, kloka människoväsen. Nu kan du med rätta kalla dig expert på Brachiosaurus, altitorax. Ska vi skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Tjena, nu är det matdags. Snyggt! Härligt, den där var minsann hungrig. Synd. Nästa gång fixar du det. Coolt, bra gjort! Snyggt! Coolt, bra gjort! Ja! Alla är mätta och presenten är din! Visste du att Stegosaurus älsklingsrätt var blad, kvistar och saftiga växter? Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Tjena, nu är det matdags. Härligt, den där var minsann hungrig. Snyggt! Coolt, bra gjort! Snyggt! Härligt, den där var minsann hungrig. Du är bäst, ingen protest. Och här får du en present. Visste du att man har hittat flest fossil av Allosaurus i Nordamerika? Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen.
Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Suveränt! Fint! Ja, mitt i prick! Suveränt! Bra, nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Vad betyder Allosaurus? Mysig ödla. Annorlunda ödla. Vanlig ödla. Annorlunda ödla. Hur lång kunde en Allosaurus bli? 25 meter, lika lång som en simbassäng. Ungefär som en vuxen människa, alltså cirka 1 meter och 70 centimeter. Över 10 meter. Över 10 meter. Hur mycket kunde en Allosaurus väga? 50 ton. 5 ton. 5 kilo. 5 ton. Var har man hittat flest fossil av Allosaurus? På Mars? Under sängen? I Nordamerika? I Nordamerika? Vad var det som satt ovanför varje öga på Allosaurus? En benkam? En tuppkam? En hårborste? En benkam? Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Åh, vad skönt. Visst har jag fina ben. Tycker du inte? Lilla kloka människoväsen. Nu kan du med rätta kalla dig expert på Allosaurus fragilis. Ska vi skriva ut ditt diplom? Du är verkligen suverän på dinosaurier. Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Nu är inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Suverän! Vilken fin bild det blev! Här får du en present. Visste du att Struthiomimus tillhörde rovdinosaurgruppen Theropoda? Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Fint! Suveränt! Fint! Suveränt! Bra! Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. Hur fort kunde Struthiomimus springa? Inte speciellt fort. Den förflyttade sig mycket långsamt. 40 kilometer i timmen. Lika fort som en kapplöpningshäst. 200 kilometer i timmen. Lika snabbt som en racerbil. 40 kilometer i timmen. Lika fort som en kapplöpningshäst. Hur mycket vägde en Struthiomimus? 6 ton. 150 kilo. Det vet vi inte. De hade inga vågar på den tiden. 150 kilo. Hur försvarade sig Struthiomimus? Den hackade på angriparen med sin näbb. Den sprang iväg så fort den kunde. Den la sig ner på marken och låtsades vara död. Den sprang iväg så fort den kunde. Vilken typ av dinosaurie var Struthiomimus? En köttätande teropod. Den blyga typen. En växtätande stegosaurie. En köttätande teropod. Vad åt en Struthiomimus?
endast kött från redan döda dinosaurier. Endast ormbunkar. Alla möjliga insekter, växter och ägg. Alla möjliga insekter, växter och ägg. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Hoppla! Hoppla! Åh, store dinosaurie, vad du är duktig. Nu är du en riktig expert på Struthiomimus altus. Vill du skriva ut ditt diplom? Du är verkligen svärren på dinosaurier. Hej på dig! Bra! Nu ser toppen. Du är inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Den där biten fixade du snabbt. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Toppen! Du är inte långt kvar. Toppen! Du klarade hela pusslet! Nu är du värd en present. Varsågod! Visste du att Stegosaurus betyder takreptil? Välkommen in i Dinomuseet. Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Hej på dig! Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Du är inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden. Den där biten fixade du snabbt. Toppen! Du är inte långt kvar. Bra! Nu ser vi snart vad bilden föreställer. Bra! Vad du är duktig! Här får du en present av mig. Visste du att första gången man hittade fossil efter Stegosaurus var 1877 i Colorado i USA? Vad du är duktig! Du har fått tillräckligt med fossiler för att sätta ihop en dinosaurie i Dinomuseet. Följ med mig! Välkommen in i Dinomuseet! Här ska vi se om det går att få liv i dinosaurierna igen. Klicka på mig om du vill veta hur du ska göra här. Suveränt! Fint! Suveränt! Fint! Bra. Nu ska du svara på några frågor. Svarar du rätt på dem kanske jag blir lite mer levande. När levde Stegosaurus? För ungefär 150 miljoner år sedan. För ungefär 70 miljoner år sedan. Ungefär samtidigt som Elvis. För ungefär 150 miljoner år sedan. Stegosaurus hade lika stor hjärna som en hund. Men hur mycket större än en hund var en hel Stegosaurus? Den var ungefär lika stor. 100 gånger större. 10 gånger större. 100 gånger större. Vad åt en Stegosaurus? Saftsoppa. Saftiga växter, till exempel ormbunkar. Saftigt kött. Saftiga växter, till exempel ormbunkar. Vad betyder Stegosaurus? Takreptil. Väggreptil. Golvreptil. Takreptil. När hittade man det första fossilfyndet efter en Stegosaurus? 1877 i Colorado, USA.
1975 i Gobiöknen. 1900 på en kyrkogård i Paris. 1877 i Colorado, USA. Bra! Nu ska vi se hur det gick för dig. Åh, vad skönt. Visst har jag fina ben. Tycker du inte? Lilla kloka människoväsen. Nu kan du med rätta kalla dig expert på Stegosaurus armatus. Ska vi skriva ut ditt diplom? Du är verkligen svärren på dinosaurier. Bra! Oj, vad du är duktig. En riktig expert. Det finns mycket mer att lära sig om dinosaurier. Om du har lust kan du hjälpa oss att sätta ihop ännu fler arter. I så fall är det bara att spela vidare och lära dig ännu mer. Klicka här för att skriva ut ditt diplom. Vill du verkligen resa hem nu? Ja, nu vill vi åka hem igen. På en gång, eller hur? Hej då! Vi kommer väl tillbaka hit igen någon annan dag?